heter Jessica Utsö och har idag varit på First Generations här med UD-sida och ungdomar.se. Haft en fantastisk dag som verkligen har handlat om nätverk och att utbyta kunskap. Ett mål som jag vill skicka vidare, som jag brinner extra mycket för, det är målet om att vi måste stoppa klimatförändringarna just nu. Och det är också någonting som vi måste samarbeta över gränserna och från globala södern till den globala norden egentligen. Marshallöarna kommer att försvinna under vattenytan om vi inte förändrar det här. Och vi kommer 8 grader temperaturökning här uppe i den arktiska regionen om vi inte gör någonting nu. Men det går nog bra om vi jobbar tillsammans och kör hårt från nu.